Hej discgolfvänner, då är vi tillbaks och nu är vi på Järva och kollar Pretty Fly Tour 120%. Mitt namn är Anders Olofsson, jag sitter här som varit med Henrik Nordberg. Ja, och Järva har inte jag varit på, men det har du. Ja, jag har spelat den banan några gånger och det rankas ju av många som världens bästa bana och det kan man förstå när man är där. Det är en fantastisk bana. Ja, Pretty Fly Tour arrangeras av våran egna discgolf extraordinär Tor Wallgren. Ja. Och hål 1, fast hål 27. Precis. Första hålet som det här gänget spelar från nu är alltså hål 27, banans egentligen sista hål då. Mm. Ska vi lägga till vilken grupp det är? Det är ju Pro Masters 50 ja. Plus vi ser här. 50 taggarna är det. Ja, Fredrik Blom. Och Tor Wallgren, det är han här som börjar. Ja. Kan ju ta med den ordningen kanske, Anders? Yeah. Ja, det blir bra. Det blir bra. Ja, Tor ger sig på en forehand där. Tar ett träd, får ju fram den hyfsat långt. Mm. Men det var ju såklart inte den siktar på. Nej. Fredrik Blom. Ja. Känner du till någon av de här? Jag känner ju igen Tor då väl. Vi har ju pratat mycket genom åren. Men, och även Joakim har jag sett på någon tävling hemma i Örebro. Men Fredrik är ett nytt ansikte för mig. Okay. Där. Ja, Joakim Sundstedt. Ja, precis. Trea ut här. Se om den där håller sig kvar på fairway. Men det här hålet har ju en OB-linje vänster, men den klarar han. Ja. Får fram den faktiskt riktigt hyfsat där. Det luriga med det här hålet är ju... Ja, det upplevs kanske ganska öppet när man står där, men de där träden, de vet precis vad de ska göra för att göra hålet ganska tajt ändå. Ja, det är gör det svårare. Ja, absolut. Ja, Fredrik lägger framåt korg. Aningen kort. Ja, haft sex meter kvar. Ja, någonting sånt. Och det är inte lätt alltid. Nej, och speciellt som en första putt så där är den ju, då är den ju en liten utmaning såklart. Ja. Tor gör ju det där väldigt bra. Väldigt fint kast. Känsla. Jocke lägger fram en forehand här. Tycker jag går lite långt. Lite långt. Ja. Ser ut att vara längre än Fredrik. Ja, det där är nog en 7-8. Men det var den väl inte då kanske. Nej. Vi får se här om man lyckas hänga dit den här nu då. Ja, det gör han. Ja. Titta, bra putt. Skönt att få sätta den där första putten liksom på tävlingsrundan. Så man kan vara kung nere vid övningskorgen, men sen gäller det att hänga dit den där när det är tävling också. Ja, absolut. Det är skillnad när man står där och är skarpt läge. Men, och Jocke gör ju också riktigt bra putt. Riktigt bra. Och är det Tor kvar här? Ja då. Han tog sin tid och det är viktigt. Ja. Det har vi påpekat för. Ja. Samtliga går därifrån med par. Ja. På ett bra sätt. Ja. Hål 2. Hål 2 på rundan så att säga. Banans tionde hål. För den här Järva består ju av 3 9 hålslingor och de kommer ju nyttja då hål 10 till 27. Ja. Och det är blå. Det är blå tidplacering, så det är 84 meter. Eller blå korgplacering. Ja, blå korg. Med Pro T, där är Pro T också. Ja, precis. Det här hålet spelar man ju från en liten platå kan man väl kalla det, eller en liten höjd. Forehanden är ju ett bra alternativ här. Nu har ju... En slänt där till på högersidan som ställde till det för... Ja, Tor har ju brutal otur där. Disken går ju ner i backen på tok för tidigt, det gör den. Men... att få den där rullen är ju såklart oflyt. Men det kanske man ska tänka på med om man nu väljer forehand. Ja, då gäller det att man... Fejdar den ju åt det. Ja, precis. Faktiskt. Det gäller att hålla ut en bit till vänster då. Så att den inte... för man tänker, får man lite skip på slutet där också. Då är ju den där lilla sänkan där. Ja, där hans disk rullar ner. Den blir väldigt mycket i spel då. Ja, för det såg ut som man fick en liten skip på slutet. Ja, så att det, och den rullar ju nog grymt där då. Ja, och Fredrik kan fejda ut... mot vänster, ja, så precis som väl... Jocke lite grann. Ja,
Han hade väl nog tänkt sig någon slags Anheuser där och hålla den hela vägen in mot korg. Så här har vi lite musik i bakgrunden. Ja, det var något slags event där uppe på toppen av kullen här. Vi spelade in en film. Ja, video. Det var så det var. Musikvideo var. Ja, okej. Det var lite underhållning. Mm. Fredrik, han får den lite lågt. Mm. Tar också i backen tidigt där. Den där putten kan bli tuff, tror jag. Vi får se. Ja. Det är lite träd och grejer i vägen där också. Mm. Ja, den där är lång. Det är ju gott väl över 10 meter. Ja. Jocke lägger fram den fint. Ja, det är en riktigt bra inspel. Mm. Och där ser man vad viktigt det är att man inte liksom tappar någon skärpa på de här inspelen. För det blir det lite tokigt och det blir några meter för mycket. Så ja, då står man där med en jobbig putt direkt. Alltså, och inte, han fick ju inte till någon skip heller som hjälpte till. Nej, nej, fick inget gratis där. Tor? Mm. Ja. Ja, den är okej, okay, Aaron. Den är väl också lite kortare än man hade tänkt sig, men... Det är bra. Det blir lite svårt. Ibland kan ju kameran ljuga lite grann också, faktiskt. Precis, ja, precis. Man tappar perspektivet lite grann. Ja, så. Men det gjorde Tor bra, ja, säkert. En, det blir par. Ja. Jocke par. Ja. Och Fredrik kommer få med sig en bogey därifrån. Mm. Mm. Ser vi här. Mm. Har inte hunnit hända så där jättemycket än på den här rundan, men det är ju tidigt ute. Det kommer komma en del spektakulära hål framöver också. Det gör det, det gör det. Järva är ju helt nedlusat med spektakulära hål, så det är varenda grejer. Tredje hålet. Mm, hål 11. I den här layouten då, 79 meter lång, spelas ner i en smal liten skogskorridor, kan man väl kalla det, svagt svängande åt höger. Och här gör sig Tor redo för att kasta forehand. Absolut inget dåligt kast. Det här hålet. Han försöker nog vika över en lite flex där, ser ut som, tar ju då i träden där längs fairways vänster kant. Och Jocke. Där kan man putter, va? Ja. Mm. Ta träd också. Ja, den flippar upp och får lite högerböj där. Det hade kanske blivit ett riktigt bra kast om man hade hållit en lite mer längs vänsterkanten där. Ja. Mm. Fredrik. Den behöver flippa över. Gjorde den lite grann. Vad snyggt. Där han har ju lite flyt där, för bakom korg där är det ju en rejäl slänt ner där. Och, ser vi här. Ja, och träd och grejer. Ja. Så där nere vill man inte vara, men han ligger ju... Det var tree love. Det kan man kalla det. Han är nog bara, vad kan det vara, 3-4 meter från korg kanske. Ja. Så där hade han ju riktigt flyt. Den där hade kunnat gått riktigt långt annars. Ja. Jocke då, här har han ett riktigt touch-inspel att göra. Mm. Samma sak där, vill jag absolut inte gå långt, och det gör han inte. Det är redan väldigt, väldigt bra. Mycket säker. Ja. Tor gör sig redo. Oh, det är ett run där. Som han gick för. Ja, den där tror jag han ger. Att han vågar det. Han ger den där ett riktigt bra bid där. Mm. Fredrik då för birdie. Ja. Jajamän, jättebra. Det är ju, nu är han ju liksom med i matchen igen här efter att, den där lite otydliga bogen där på hålet innan. Så jättebra spelat. Då kommer han tillbaks. Ja. Ja, nej, den här hålet ser lite vanskligt ut med tanke på hur det ser ut bakom. Ja. Och det är många fina kast som tyvärr liksom har seglat ner i den där branten. Och man ser hur den liksom går hela vägen ner mot korg, och sen så är den lite för hög och lite för hård, och hej med den. Ja. Ja, alla står nu på par. Jajamän. Rundan. Ja. Så det är så jämnt, så du förstår. Så jämnt som det kan bli. Mm. Ja, då ska vi då raskt ge oss vidare till hål 12, som är rundans tredje hål, fjärde hål. Fjärde hål blir det. Mm. Mm. 101 meter i den här tappningen. Också en ganska öppen fairway, men som alla andra hinder på Järva, så de är få, men de är väldigt, väldigt väl placerade. Så det här hålet är inte alldeles enkelt. Nej.
Men att låta disken gå en bit ut höger med lite höjd och sen high string mot mitten är ett bra kast. Den här hade ju behövt vara ganska mycket längre då. Mm, det är kort. Ja. Och sen står väl hålet på en höjd också? Ja, korgen står ju eller som på en liten ås eller vad man ska kalla det. Så att det är samma sak där som egentligen som på hålet innan. Går man långt så kan man gå fruktansvärt långt ner i skogen där. Mm. Och då är det ju, där vill man absolut inte vara. Det ser man åsryggen kan man kalla det. Ja, precis. Precis. Ja, ingen har riktigt lyckats fått fram disken bra där än. Nej. Även om Thor fick fram den helt okej. Jocke då? Ja, tar i trä där, ja. Mm. Men den såg inte heller ut att ha farten. Nej. Jag tycker det ser ut som lite att nosat, tyckte jag. Både Jocke och Fredriks diskar går ju ganska så högt där. Mm. Och där kan ju då såga av lite längd. Oj, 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 oj. Vilket fint inspel alltså. Mm. Riktigt bra. Knästående. Lågt i tak. Och det är ju en del träd som skyddar korgen där på slutet också. Så det där gör han ju ruskigt bra. Fredrik lägger fram. Oj, oj, oj. Ett till. Såg ut att gå ett helt galleri med träd där i vägen. Tor då. Ja, han är ju bäst av dem, tror jag. Så han fick ju faktiskt riktigt bra längd på sin, även om den var lite för långt höger, men alla tre nu kan ju bara peta i superenkla par där, så det, de löser det där bra. Mm. Nej, det är som du säger, det finns, det ser öppet ut, men det är inte, det är ingen självklarhet riktigt att nej, komma fram inte. Och det är om man inte har armsklar. Nej, men precis. Men det är det som är speciellt med Järva, att just det här att varenda grässtrå står precis där det behöver stå för att liksom eventuellt göra hålet lite svårare eller sådär. Ja. Så det är en bra designad bana. Mm. Här har vi då gruppen efter hål 12. Och de är nu på par, hela gänget. Inga förändringar där. Ja, rask vidare då mot hål 13 som spelas från Pro Tee. Ja, fjärde hålet. Mm, fjärde hålet för rundan. 145 meter på ett par 3. Ja, så det är ju en ganska saftig par 3 kan man lugnt säga. Det kräver ju ett rejält kast. Sen spelas ju hålet från en höjd. Och sen så ut i en stor öppning här. Och sen så är det ju en lång högerbåge som gäller för att ta sig fram då till korg. Fredrik får ju på ett bra kast här. Långt och bra. Och är nog inte vad skulle du välja för kast här? För jag känner ju spontant forehand. Så ja. jag som inte kan kasta backhand och får den att Ja, för min del är det ju någon turnover-variant med backhand. Är det. Någon understabil driver. Som man vet kommer att hålla den här högerkurvan länge. Men däremot tar man en lite för stabil disk och den börjar fejda tillbaka vänster, då blir det inte roligt på det här hålet. För att vänster om, vad ska man säga, den tänkta fairwayen, där är ju en lång nedförsbacke. Som Jocke, så han fick ju inte den att turna över riktigt. Nej, utan hans disk kommer ju tillbaka nu och då... Ja. Nu går inte den ner superlångt ändå, men har man otur där då kan man ligga riktigt långt ner. Så. Ja, precis. Alltså det gäller att ha en disk som håller den här högerbågen hela vägen in mot korg. Mm. Mm. Ja, då är det Thor då som ska kasta sig framåt korgen. Forehand igen. Forehand, ja. Hamnar kort eller? Ja, den där ser lite kort ut. Nej, det test, är fortfarande hyfsat. Lite grann. Ja. Det ser ut att vara under 10 meter. Ja, det är nog där någonstans. 8 kanske. Mm. Ja, Jocke. Oj, oj. Det är fantastiskt bra. Jättebra. Superbra kast. Och jag tror nog att korgen kanske är lite skymd för honom. Det är inte säkert bara att han ser korgen klockrent faktiskt. Så det där gör han riktigt bra. Mm. Nej, han hamnar ju där nere vid trädet någonstans. Ja. Där och Fredrik såg ut att få till det bra. Ja. Den var nog ruskigt nära att gå i faktiskt. Mm. Otur för Thor. Ser ut att bli en bogey för hans del. Ja. Mm. Jocke då. Ska man rädda paret här. Ser ut att blåsa lite grann också faktiskt. Mm. Det är väl ganska öppet där. Det är väldigt öppet. Ja, och så är de väl uppe på en höjd lite grann. Så de här hålen kan ju vara väldigt utsatta för vind. Mm. Det kan de.
Tor räddade i alla fall, eller fick med sig ett över bara. Ja, en bogey blev det där. Och Fredrik och Jocke går därifrån med varsitt par. Ja. Mm. Ja, då har gruppen alltså spelat, hur många hål är vi uppe i? Fyra hål? Fem hål. Jag är inne på, då kommer fram till det sjätte. Det blir lite snurrigt det här. Ja, när man precis. Inte... Det är lurigt med de här hålnumren och vart är de egentligen. Men... Hål 14, hål 5. Ja, och det här kan man väl säga är Järvas riktiga signaturhål egentligen. Man spelar ifrån en toppen av en hög kulle, eller nästan som ett litet berg skulle man väl kunna kalla det. Fantastisk utsikt, ja, som ni ser det här. Det är ju ett oerhört vackert hål att spela utifrån. Fredrik börjar. Och väldigt inbjudande och... klippa på med något liksom. Men här är det lite trixiga OB-linjer och grejer en bit ner där. Ja, så... men klarar han OB? Jag tror nog att han gör det. Det var lite svårt att se vilken sida han är på där. Men jag gissar att han är rätten. Ja, kanske. Mm. Jocke då? Det är inte helt nöjd med det. Nej. Det ska han inte vara heller. Han är ute i den där gamla kohagen. Och det är ju OB i det området. Ja, för det är inte mycket egentligen att gå på emellan. Nej, det är där, just det. I det partiet. För de som har riktig bössa och har liksom kanske har möjligheten att gå ända ner mot korg, då är ju hålet ganska så förlåtande skulle jag säga. Men för oss som kanske kämpar för att komma upp över 100 meter så då är ju de här OB-linjerna som är tidigare i hålet så att säga, de kan verkligen ställa till det. Ja, och jag tyckte det var ganska smalt just 100 meter fram. Ja. Och Jocke gick ut tidigt så han fick... Han fick kasta nästan från 10 igen då. Ja, bara flytta sig 5-6 meter. Ja. Här ser vi Toran också OB. Ja. Fick det hans disk, gick ut längre bort, men han får till det bra va? Ja. Jag tror han är förbi den där lilla OB-spetsen. Aj, ja, men det är han. Ja, det är han bra. Gjorde han bra, ja. Men jag undrar om Joakim var förbi den. Jag tror han ligger i den där lilla... sänkan. Ja, och i den här, det är ju som en spets, liksom, ett OB-område som liksom sticker in där som en liten kil. Ja, han damp ner där tyvärr. Så det här måste bli hans femte kast han gör härifrån. Ja, ser ut som det. Få fram den helt okej, men har fortfarande en, säkert runt 20 kvar till korg skulle jag gissa. Men det är ett hål att jobba på om man är, inte har arm för det. Det är ett tufft hål. Ja. Det är det. Men ändå, det är någonting man vill ge sig på. Ja, verkligen. Och det är ju ett sånt här hål som är man där och bara kör liksom en casual runda så det är ju ett inbjudande hål att tömma hela väskan på. Det är fantastiskt roligt att spela det här. Det är jätteläckert hål verkligen. Mm. För jag tycker inte man ska dra sig för att inte spela bara för att man inte har arm. Nej, det är klart man ska kasta. Ja. Herregud. Ja. Det är bara att köra. Det är ingenting att fundera på. Det är det discgolf är till för. Och kasta, ja. Jajamän, här ska det kastas. Ingenting annat. Ja, helst gärna på fairway, men det är inte precis. Ibland får man finna sig och kasta lite i skog och allt möjligt. Men det... Och då får man ju inte kasta kepsar och grejer, vet du. Nej, man ska helst inte göra det. Men det är lätt hänt att man blir frustrerad. Oh ja. Det är väl mest för att man i alla fall kan bara prata för mig själv. Att jag kanske har, ibland så tycker man väl att det har gått så himla bra. Då har man lite för höga tankar om sig själv. Mm. Då blir man ganska snabbt nedtagen på jorden kan man säga. Ja, tyvärr. Då har vi Jocke då. Mm. Kastar sitt sjätte kast här. Ja, bra inspel. Ja. Och det är ju smart. Han, går det ner för bakom där också? Ja, inte jättemycket, men det är ojämnt där. Det är liksom, vad ska man säga, lite böljande mark, men det är liksom inga rejäla. Nej, okej. Tyckte det såg kuperat ut. Ska vi se om Thor kan hänga dit den här. Mm. Ja, han försökte. Ja, det är inte långt borta. Men det är ändå smart spelat. Han lämnas ju inte med någon lång retur eller sådär. Nej, ligger nog bra allihopa. Fredrik för bogey. Bogey, ja. Ja. Mm. Sen har vi, vem är det nu som på gång? Jocke då, för
En trippel blir ja, det tyvärr. Det blir trippel bogey. Alltså. Men det är de där två OB-kasten som straffar sig rejält där då, tyvärr. Det kanske man ska räkna med på såna. Alltså Järva är en svår det är bana. Nej, det... precis, det var ingen tyckte det. Ja. Men ser vi då en regnbåge. Mm. Med Oskar kan vi kalla det då? Ja, det kan man väl kalla kan det. Kalla det har nog lite muller där inne i, ja, i men tankarna. Går... Så. Mm. Snabbt då. Ja. Okej. Här har vi alltså hål 6. Ja, och banans 15:e hål som nu i den här layouten är 77 meter långt, par 3. Mm. Det är ju ett par tidiga träd som det gäller att ta sig förbi. Och sen är det också lite träd på slutet kan man väl säga. Det går ju att gå någon rak, nästan lite turnover-variant genom den här lilla träporten med putter till exempel. Eller så kan man kasta över. Det går att forehanda sig runt alltihopa också. Så det är ett hål med liksom, det finns flera spelvägar. Men, mm. men det är fortfarande ett hål som kräver precision. För ja, det... i alla fall om man går rakt fram där, ja, som du sa. Den lilla porten där som kanske... Jag vet även spelare som kör tomahawk och den typen av kast här och går över och så. Så att det finns varianter här det gör det. Tor försökte den där lilla och även Jocke. Mm, men de smäller i på ungefär gick samma ställe båda två. Det gick ju lite sådär tyvärr. Ja. Men som du säger, man måste vara lite av en sniper nästan. Ja, det är ett sniperkast som gäller här. Där, oj vad det, fint. Ja, det där gör han riktigt bra. Ja, jättebra kast. Bra känsla. Mm. Jocke knästående igen här. Men det har ju visat han, det kan han. Ja, det gör han jättebra. Väldigt fint inspel. Fredrik då? Börde chans. Det är nära. Ruskigt nära det där. Jocke. Och det här är ju liksom så bara no-brainers, de ska ju bara lägga sig i för att kunna gå vidare. Exakt, inte. Nu är det mer proceduren för att bli klar så att säga. Mm, ställer av här lite grann då. Ja. Det har varit ett par för alla tre då. Jajamän. Ja. Här har vi, ska vi tala om Fredrik Blom, han som leder just nu. Gruppen han ligger ett över, Jocke och Thor. 3 över. Ja. Är det fortfarande jämnt? Det är väldigt jämnt fortfarande. Det är många hål kvar. Det är många hål kvar. Ja. Vi hål 7. Hål 7 för rundan. Banans 16:e hål. Mm. Det här spelas svagt uppför. Och det är väl ett par stora träd och en, som ett litet staket och en buskage man ska trixa sig förbi för att ta sig upp mot korg. Själv föredrar jag kasta någon lite så understabil mid här och få den att gå lite turnover så. Mm. Ska vi se Fredrik här, han kommer fram ser jag. Mm. Ja, det här är ett väldigt, väldigt bra kast. Jättebra. En lite av en tester där kan man väl säga. Så ja, det, 8, det är några meter kvar till korg, men han hittar ju en väldigt fin väg upp där. Ja, det gjorde han bra. Mm. Tor ska få den att växa tillbaks. Ja. Tog inte kort. Ja. Tog den inte träd? Ja, den ser ut att vara hyfsat ren, men jag vet inte. Den bara dog. Han vinglar till lite grann precis i släppet, jag vet inte. Det såg ut som att han tappade mycket kraft där, precis på slutklämmen i kastet där. Jocke går också för någon lite så Anheuser-variant där. Tar sig förbi det där, den där lilla häcken med staketet där på vänsterkanten. Den är ju, ligger man kort om den och väldigt nära den så är det ju, ja men då blir det ett ganska svårt läge. Jag tänkte säga det, så för mig tyckte jag att om hamnar man där är det nog inte helt lätt. Nej, för du har liksom, ja det skär av mycket vinklar därifrån det gör. Men han lägger ju fram den där bra. Mm. Så har vi Tor. Oj, det är ett bra försök. Det bra. Lite kort tyvärr. Mm. Fredrik då? Läge för birdie här kanske. Jajamensan. Den är hög men den sitter i. Den är nog precis och nosar uppe på bandet på korgen där tror jag. Men det, herregud, så länge den är i så är det ju bra. Ja. Här har vi Jocke för par. Mm. Ja då. Ja, bra putt. Precis där den ska sitta. Samma där.
Ja. Ja. Med väskan på. Med väskan på, ja. Mm. Men det ska man... Det ska jag ju klara av i alla fall. Ja, det tycker jag. Om så hade en ryggsäck med sig. Eller sovsäck på. Ja, det är sovsäck på. Där med, tror jag. Ja, det skulle du. Ja. Fredrik där som... Nu går han, står han på par. Ja. Vi har någon tre kast upp till de andra. Jajamensan. Så har vi kommit fram till åttonde hålet. Det vill säga hål 17 på banan. Ja. Som i den här layouten är 194 meter långt. I mitt tycke ett av banans absolut svåraste hål. Ganska öppen fairway som blir ganska brant uppför på slutet. Mm. Finns lite träd man kan fastna i och själva greenen i sig är ju ganska skyddad av mycket träd. Det sluttar lite högre också, ja, ganska ordentligt. Och har man oflyt så kan det ju bli rullar som man knappt trodde var möjliga här alltså. Så att, det är definitivt en utmaning det här hålet. Mm. Tor lägger sig långt höger. Hamnar nere, ja. Slätt. Han har fortfarande långt kvar till korgen och ganska så rejält mycket uppför också. Ja, tufft läge. Ja, lågt också. Ja, den där är låg alltså. Man kom en bit i alla fall. Trots... Det var ju ruskigt torrt i gräset den här dagen. Och det gör att man vid den där typen av kast kan ändå få några meter extra. Mm. Då, att liksom disken surfar fram lite på det där. Då. Mm. Det var Fredrik som kom bäst här. Ja, han ligger bäst. Första. Den går också lågt. Och kort. Ja. Man ska ju upp mot de där två träden och sen ligger korgen till vänster. Ja, och liksom djupt. Även om man är uppe precis på krönkanten så att säga där, så är det är en bit kvar till korgen ändå. Alltså, det, hålet är långt. Ja. Här har vi Fredrik som inte... Ja, det gjorde han ju bra från knästående. Ja. Även om jag tror att den där disken går betydligt längre högre än vad hans plan var. Men absolut, han får fram den bra. Jocke då, försöker gå någon hajseväg in mot korg där. Tar stopp i några grenar. Ja. Mm, det var hans tredje kast. Ja, och det där är fortfarande, det är en rejäl bit kvar till korgen. Och Tor inne på sitt tredje också. Mm. Och där har vi korgen. Där har vi korgen, ja, det där gör han bra. Ja, 5-6 meter kvar. Ja, väldigt, väldigt fint kast. Ja. Och Fredrik från knä stående igen. Mm. Men oj, vad fint han spelade fram den. Ja. Den fick ändå flyta bra. Ja, ja, det blir ett säkert par för hans del. Ja. Jättefint spelat. Och det här är Jocke för par. Mm. Fast han var en bra bit ifrån också. Ja. Och det här är ju sånt här litet halvförsök liksom. Han går inte tokoffensivt för den får ändå kraften och den får höjden. Mm. Men den slår ner i backen och tar tvärstopp då, så att... Ja, det där är oflyt för Tor alltså. Det är ju en bra putt. Och den är i kedjan. På vänstersidan. Ja, så var väl lite weak side för hans sida där. Ja. Fick inte tag i kedjorna riktigt och... Nej. Som kickade ut den istället. Mm. Ja, bogey. Stinkputt. Ja. Syn bara att det varit lite för mycket kast på vägen fram, men avslutar hålet snyggt i alla fall. Ja. Ja. Så har vi Fredrik här för par. Jajamän. Och Tor för birdie. Eller förlåt, bogey. Ja. Bogey. Mm. Och det gör att både Jocke och Tor tappar varsitt kast ytterligare på Fredrik som nu leder med 4 och håller sig fortfarande kvar på par och Jocke och Tor på plus 4 då. Ja. Mm. Och det var sista hålet på sista nine. Hålet, ja. Det var det, ja. Spännande. Spännande. Gick fort. Det gjorde det verkligen. Ja. Vi får se om det går lika fort på back nine då. Vi tackar för oss. Anders Olsson heter jag. Och jag heter Henrik Nordberg. Mm. Syns vid back nine. Hej hej. Hej hej.